Det här är helt galet. Jag sitter här vid Ferry Town. Har precis krypit ut här längs piren. Och här ser vi fåglar slår in över piren. Och det är glashalt här. Jag får alltså krypa. Jag kryper på huk. Huka mig. För att det är så jävla halt. Så, och vågorna slår upp. Slår in över piren hela tiden. Det är helt galet där. Helt galet. Så jävla kul. Ja, klockan är väl typ 1:30 eller någonting. Och det är lördag morgon. 10 december. Och här är en klok. Det blåser som satan. Här får man passa sig så man inte rycks med. Det ser jag liksom. Ute långt kvar. Turfa!